kollektivtrafik på Inlandsbanan 2028. Nu sätter vi hjulen i rullning för hållbar jobbpendling, nya etableringar och ett bra liv. Det finns fantastiska möjligheter med att flytta över kollektivtrafik från väg till järnväg. Att kunna jobbpendla med tåg öppnar dörrar för att bo och arbeta på nya platser. Inlandsbanan har både moderna, tillgänglighetsanpassade tåg och en befintlig fungerande infrastruktur. Med tvärbanor och så kallad matartrafik blir det möjligt att både ta sig till jobbet och ut till nya destinationer. Att utveckla persontrafiken på Inlandsbanan ger många vinster. Här är kortare restider en stor fördel som stärker både orternas attraktionskraft och det lokala näringslivet. Samtidigt som det planeras för sänkningar av hastigheten på vägar så kan åtgärder på järnvägen göra det möjligt att höja hastigheten för persontåg från 80 till 130 km i timmen. Inlandsbanan kan också bidra till starka och funktionella stråk, det vill säga när linjer rätas ut och tågresan går snabbare än busstrafiken. Då blir kollektivtrafik med tåg ett riktigt starkt alternativ till bilen. En av de viktigaste fördelarna med tåg är förstås trafiksäkerheten. Och när fler transporter kan flyttas från väg till järnväg ökar säkerheten ytterligare. Finessen med tåg är att de kan transportera många människor samtidigt. Om fler tar tåg istället för bil minskar utsläppen av växthusgaser radikalt. Då går även mängden hälsofarliga partiklar från däck, väg och bromsar ner. Liksom energiförbrukningen per person. Inlandsbanans tåg körs dessutom på HVO, ett fossilfritt bränsle som minskar koldioxidutsläppen med cirka 90%. Att kunna resa kollektivt är en förutsättning för ökad jämlikhet och minskade klyftor. Tåg är både ett attraktivt transportmedel och tillgängligt för alla. På tåget kan man även använda restiden lite smartare. Med hög och god komfort finns möjlighet att jobba eller bara ta det lugnt, må gott och fika. Det finns också plats för bagage, såväl skidor som cykel och husdjur. Ur ett samhällsperspektiv innebär den kortare restiden att mindre och lokala arbetsmarknader kan knytas ihop till nya och attraktiva regioner. Där bra kommunikationer och hållbara transporter ger näringsliv och industrier chans att växa. Exempelvis skulle industrialiseringen i norra Sverige gynnas av en hållbar persontrafik. Här behövs en inflyttning på över 100 000 nya bofasta som behöver ta sig till jobbet. Också besöksnäringen, som är en av de stora basnäringarna, skulle stärkas och göra inlandets destinationer mer tillgängliga året runt. Vi vet att hållbarhet och tillgänglighet genomsyrar samtliga regioners strategidokument. Kollektivtrafik på Inlandsbanan är en viktig pusselbit för att uppnå det. Tillsammans kan vi förändra livet och framtiden för alla som bor och verkar här. Tack!